Den viktigaste den fjärde kongressen i CNTAET 1936 den 1 maj i Zaragoza, Spanien. Nationella arbetsförbundet anslöt sig till International Association of Workers. Konstruktionens begrepp av revolutionen. Ge först varje person vad deras behov kräver, utan att ha andra begränsningar i sin tillfredsställelse än de som åläggs av ekonomins möjligheter. Andra begäran från varje person om det. Maximala bidraget från sina ansträngningar enligt samhällets behov, med hänsyn till varje individs fysiska och moraliska förhållanden. Organisation av det nya samhället efter revolutionär händelsen. De revolutionens första åtgärder. Följande förklaras upphävda: privat egendom, staten, auktoritetsprincipen och följaktligen de klasser som delar exploaterare och exploaterade, förtryckta och förtryckare. När välståndet är socialiserat kommer organisationerna för fria producenter att ansvara för den direkta administrationen av produktion och konsumtion. När den anarkistiska kommunen har etablerats på varje ort kommer vi att sätta igång den nya sociala mekanismen. Producenterna i varje gren eller bransch, som möts i sina fackföreningar och på arbetsplatsen, kommer fritt att bestämma hur det ska organiseras. Den fria kommunen kommer att ta det som tidigare innehades av borgarklassen, såsom mat, kläder, råvaror, arbetsredskap etc. Dessa arbetsredskap och råvaror måste göras tillgängliga för producenterna så att de kan hantera dem direkt i förmån för samhället. För det första kommer kommunerna att ta hand om alla invånare på varje ort med maximal komfort, säkerställa sjukvård och utbildning för barn. Alla människor kommer att vara redo att fullgöra den frivilliga plikt som kommer att bli en sann rättighet när människan arbetar fritt för att ge sin hjälp till samhället, i förhållande till sina styrkor och förmågor, och kommunen kommer att uppfylla skyldigheten att tillgodose deras behov. Naturligtvis är det nödvändigt att från och med nu skapa tanken att revolutionens tidiga dagar inte kommer att vara enkla och att det kommer att vara nödvändigt för varje person att göra maximal ansträngning och bara konsumera vad produktionsmöjligheterna tillåter. Varje konstruktiv period kräver uppoffring och individuell och kollektiv acceptans och inte för att skapa svårigheter för samhällets återuppbyggnadsarbete som vi alla kommer att genomföra genom ömsesidig överenskommelse, produktioner och organisationsplan. Den ekonomiska organisationsplanen kommer, oavsett vilka manifestationer den nationella produktionen har, att anpassa sig till de strängaste principerna för social ekonomi, som administreras direkt av producenterna genom deras olika produktionsorgan, utsedda i generalförsamlingar i de olika organisationerna och av de kontrollerade hela tiden. Som bas, på arbetsplatsen, i unionen, i kommunen, i alla tillsynsorgan i det nya samhället, producenten och individen som en cell, som hörnstenen i alla sociala, ekonomiska och moraliska skapelser. Som ett relationorgan inom kommunen och på arbetsplatsen är workshop och fabriksrådet överens med de andra arbetscentren. Som ett fack till fackligt förhållande organ, producentförening, statistik och produktionsråden, som kommer att fortsätta att sammansluta varandra för att bilda ett nätverk av ständiga och nära relationer mellan alla producenter av det iberiska förbundet. På fältet, som bas, producenten i kommunen, som skulle dra nytta av alla naturresurser i en politisk och geografisk gränsdragning. Som ett förhållande organ kommer grödorådet, som kommer att innehålla tekniska element och arbetare som är medlemmar i sammanslutningar av jordbruksproducenter, som ansvarar för att styra intensifieringen av produktionen, och pekar ut de mest lämpliga markerna för det, enligt deras kemiska sammansättning. Dessa odlingsråd kommer att upprätta samma nätverk av relationer som verkstads-, fabriks- och produktions- och statistikråd, som kompletterar den fria federation som kommunen representerar som en politisk gränsdragning och geografisk indelning. Både industriproducenternas föreningar och jordbruksproducenternas sammanslutningar kommer att federera nationellt så länge det bara är ett land som har genomfört sitt sociala omvandling. Om de förs till detta dilemma genom samma arbetsprocess som de utbildas till, de anser det lämpligt för den mest fruktbara utvecklingen av ekonomin,
Och på samma sätt kommer de tjänster vars egenskap tenderar att göra det genom att underlätta de logiska och nödvändiga relationerna mellan alla de anarkistiska kommunerna att federeras i samma mening. Vi uppskattar att det nya samhället med tiden kommer att kunna förse varje kommun med alla jordbruks- och industrielement som är nödvändiga för dess autonomi, i enlighet med den biologiska principen som säger att personen är friare, i detta fall en kommun som minst behöver andra. Anarkistkommunen och deras verksamhet. Individen, kommunen och förbundet. Administrationen kommer att vara helt kommunal till sin karaktär. Grunden för denna administration blir därför kommunen. Dessa kommuner kommer att vara autonoma och kommer att federeras regionalt och nationellt för att förverkliga målen av allmän karaktär. Autonomirätten utesluter inte skyldigheten att följa kollektiva samexistensavtal, som inte delas av enkla värderingar och som accepteras i sak. Således kommer en konsumentkommun utan frivillig begränsning att förbinda sig att följa de regler av allmän karaktär som efter fri diskussion har enats av en majoritet. Å andra sidan kommer de kommuner som motståndskraftiga mot industrialiseringen att gå med på andra typer av samexistens, såsom naturister och strippar och andra, har rätt till en autonom administration, avskild från allmänna åtaganden. Eftersom dessa nakna naturistkommuner eller någon annan kommunklass inte kommer att kunna tillgodose alla deras behov, hur begränsade de än är, kommer deras delegater till kongresserna i Iberian Confederation of Autonomous Anarchistkommuner att kunna ingå ekonomiska överenskommelser med de andra jordbruks- och industrikommunerna. Sammanfattningsvis föreslår vi skapandet av kommunen som en allmän och administrativ social samordnande enhet. Kommunen kommer att vara autonom och förbinds till resten av kommunerna. Kommunerna kommer att federera regionalt och sätta sina geografiska gränser efter behag när det är lämpligt att förena småstäder, byar och platser i en enda kommun. Uppsättningen av dessa kommuner kommer att utgöra en iberisk konfederation av anarkistiska autonoma kommuner. För produktionens fördelningsfunktion och för att kommunerna ska kunna vårdas bättre kan de kompletterande organ som syftar till att uppnå detta skapas. Till exempel, ett konfederalt råd för produktion och distribution, med direkta representationer från de nationella produktionsförbunden och den årliga kommunens kongress. Mission och intern funktion av gemenskapen. Kommunen måste ta hand om vad som intresserar individen. Han kommer att behöva ta hand om alla organisationsverk, arrangemang och försköning av befolkningen. Av dess invånares boende, av artiklarna och produkterna som ställs till din tjänst av fackföreningarna eller producentföreningarna. Det kommer också att behandla hygien, samhällsstatistik och kollektiva behov, undervisning, hälsoföretag och bevarande och förbättring av hälsoinrättningar lokala medier. Det kommer att organisera förbindelserna med de andra kommunerna och kommer att se till att stimulera all konstnärlig och kulturell verksamhet. För att detta uppdrag ska kunna fullgöras kommer ett gemenskapsråd att tillsättas, till vilket representanter för odlings-, hälso-, kultur-, distribution- och produktions- och statistikråd kommer att läggas till. Förfarandet för att välja de kommunala råden kommer att fastställas enligt ett system där de fastställer de skillnader som befolkningstätheten ger råd med beaktande av att det kommer att ta tid att politiskt decentralisera metropolerna, vilket tillsammans med dem utgör kommunförbund. Alla dessa positioner kommer inte att ha någon verkställande eller byråkratisk karaktär, bortsett från de som utför tekniska eller helt enkelt statistiska funktioner. Kommer de andra också att fullgöra sitt uppdrag som producenter och träffas i sessioner i slutet av arbetsdagen för att diskutera detaljerade frågor som inte behöver godkännandet av de kommunala församlingarna. Sammankomster kommer att hållas så många gånger som kommunens intressen behöver, på begäran av medlemmarna i kommunala rådet eller efter viljan hos var och en av dem. Relationer och byta av produkter. Som vi redan har sagt är vår organisation federalistisk till sin natur och säkerställer individens frihet inom gruppen och kommunen. Kommunernas inom förbunden och den senare inom förbunden. Vi går alltså från individen till gemenskapen och säkerställer deras rättigheter att bevara frihetsprincipen i materiell. Invånarna i en kommun kommer att diskutera varandra sina interna problem, produktion, konsumtion,
instruktion, hygien och allt som är nödvändigt för den moraliska och ekonomiska utvecklingen av det. Vid problem som påverkar en hel region eller provins måste federationerna överlägga, och vid de möten och sammankomster som de håller kommer alla kommuner att representeras, vars delegater kommer att bidra med de synpunkter som tidigare godkänts i dem. Till exempel, om de måste bygga vägar, länka samman städer i en region eller frågor om transport och utbyte av produkter mellan jordbruks- och industriregioner, är det naturligt att alla kommuner avslöjar sina kriterier, eftersom de också måste ge sitt stöd. I frågor av regional karaktär kommer regional federation att genomföra avtalen, och dessa kommer att representera den suveräna viljan för alla invånare i regionen. Tja, det började hos individen och gick sedan vidare till kommunen, därifrån till förbundet och slutligen till förbundet. På samma sätt kommer vi till diskussionen om alla nationella problem, eftersom våra organisationer kommer att komplettera varandra. Den nationella organisationen kommer att reglera internationella förbindelser och vara i direkt kontakt med proletariatet i andra länder, genom sina respektive organisationer, som våra är kopplad till International Workers Association. För utbyte av produkter från kommun till kommun kommer kommunalråden att upprätta en relation med de regionala kommunerna och med förbundsrådet för produktion och distribution, hävda vad de behöver och erbjuda det som finns kvar. Genom nätverket av förbindelser som upprättats mellan kommunerna och produktions- och statistikrådet, som bildas av de nationella producentförbunden, är detta problem löst och förenklat med avseende på den kommunala aspekten av detsamma, kommer breven från producenterna att räcka och utfärdas av verkstads- och fabriksråden, vilket ger rätt att de kan skaffa det som är nödvändigt för att täcka alla deras behov. Producentbrevet utgör början på ett tecken på förändring, som kommer att omfattas av dessa två regleringselement, för det första att det inte är överförbart, för det andra att ett förfarande antas genom vilket värdet på verket i brevet registreras av arbetsdagens enheter och detta värde har högst ett års giltighet för förvärv av produkter. Till elementen i den passiva befolkningen kommer kommunalråden att förse dem med konsumtionsbrev. Naturligtvis kan vi inte sätta en absolut standard. Kommunernas autonomi måste respekteras, vilket, om de anser det lämpligt, kan inrätta ett annat internt utbytessystem, förutsatt att dessa nya system inte kan skada andra kommuners intressen. Individuals tillgång till kollektiviteten och konceptet av distributiv rättslighet. Anarkism är oförenlig med alla korrigeringssystem, ett faktum som innebär att det nuvarande rättsväsendet försvinner och därmed straffinstrumenten, fängelser, etc. Det här dokumentet föreställer att socialdeterminism är huvudorsaken till de så kallade brotten i det aktuella läget. Och följaktligen kommer det i de flesta fall att upphöra att existera när orsakerna till brottet har försvunnit. Således överväger vi, för det första att människor inte är dåliga till sin natur och att brottslighet är ett logiskt resultat av den sociala orättvisa där vi lever. För det andra, genom att tillgodose deras behov och också ge utrymme för en rationell och human utbildning, måste dessa orsaker försvinna. Av denna anledning förstår vi att när individen misslyckas med att fullgöra sina plikter, både i den moraliska ordningen och i sina funktioner som producent, kommer det att vara de populära församlingarna som en harmonisk känsla ger en rättvis lösning på ärendet. Anarkismen kommer därför att etablera sin korrigerande åtgärd på medicin och pedagogik, de enda förebyggande åtgärder som modern vetenskap erkänner en sådan rättighet. När en individ, offer för patologiska fenomen, försöker mot en harmoni som måste råda mellan människor, kommer pedagogisk terapi att se till att bota hans obalans och stimulera hos honom den etiska känslan av socialt ansvar som ett ohälsosamt arv naturligtvis förnekade honom. Den religiösa frågan. Religion, en rent subjektiv manifestation av människan, kommer att erkännas så snart den förblir nedflyttad till individuellt samvetstabernakel, men den får under inga omständigheter betraktas som en form av offentlig uppenbarelse eller moraliskt eller intellektuellt tvång. Individer kommer att vara fria att tänka sig så många moraliska idéer som de anser är lämpliga, med alla ritualer som försvinner. Försvaret av revolutionen. Vi erkänner behovet av att försvara erövringar som gjordes genom revolutionen.
Förmodligen kommer deras kapitalism inte att avstå från att bli besatt av de intressen som den med tiden har förvärvat. Så länge den sociala revolutionen inte har segrat internationellt kommer de nödvändiga åtgärderna att vidtas för att försvara den nya regimen, antingen mot faran för en utländsk kapitalistisk invasion, som nämnts ovan, eller för att förhindra kontrarevolution i landets inre. En permanent armé utgör den största faran för revolutionen, eftersom det under dess inflytande skulle förfalskas diktaturen som skulle slå den dödligt. I kampens ögonblick, när statens krafter, helt eller delvis, ansluter sig till folket, kommer dessa organiserade styrkor att ge sin hjälp på gatorna för att besegra borgarklassen. Efter att ha bemästrat detta kommer du att ha avslutat ditt arbete. Det väpnade folket kommer att vara den största garantin mot alla försök att återställa den regim som förstörts genom insatser inifrån eller från utlandet. Det finns tusentals arbetare som har marscherat genom kasernen och har modern militär teknik. Att varje kommun har sin beväpning och försvarselement, eftersom dess fram till revolutionen definitivt konsolideras kommer dessa inte att förstöras för att göra dem till arbetsinstrument. Vi rekommenderar behovet av bevarande av flygplan, stridsvagnar, pansarbilar, maskingevär och luftvärnskanoner, eftersom det är i luften som den verkliga faran för utländsk kapitalistisk invasion ligger. Om detta ögonblick kommer staden att mobilisera snabbt för att möta fienden och återföra producenterna till arbetsplatserna så snart de har fullgjort sitt defensiva uppdrag. I denna allmänna mobilisering kommer alla personer av båda könen som är lämpliga för kampen och som förbereder sig för det genom att utföra de flera uppdrag som krävs i strid att förstås. De konfederala försvarsskadrarna, utvidgade till produktionscentra, kommer att vara de mest värdefulla hjälpmedlen för att befästa revolutionens erövringar och träna deras komponenter för de strider som vi måste försvara på stora nivåer för att försvara den. Därför deklarerar vi, för det första innebär kapitalismens nedrustning leverans av vapen till kommunerna, som kommer att ansvara för deras bevarande och som kommer att se till att på nationell nivå effektivt organisera försvarsmedlen. För det andra, i den internationella ramen, kommer vi att behöva göra intensiv propaganda bland proletariatet i alla länder så att de lyfter sin energiska protest och förklarar solidaritetsrörelser inför varje invasionsförsök från deras respektive regeringar. Samtidigt kommer vår iberiska konfederation av anarkistiska autonoma kommuner att hjälpa, moraliskt och materiellt, alla de utnyttjade i världen att befria sig för evigt från kapitalismens och statens